Trevligt. Men hörni, stor applåd till Mr. Check-in, Fredrik Hellman. Hej. Det är så att det här är min andra gång som jag kör stand-up. Och sen första gången som var ungefär 2 veckor sedan. Man kan inte vara så nervös efter ett gig och inte veta när nästa ska komma. Det är som att man ligger hemma och bara tänker på när ska nästa komma. Hur gick det här? Hur gick det förra gången? Så jag har liksom inte stått en jäkla blod. Det är skitsvårt. Men som sagt, jag är här idag och ja, jag checkar in med olika personer, men jag är fortfarande singel efter även så här, varit här ett år. Vad är det som går med det hela? Och så ska jag gå på dates rätt ofta, speciellt när man kommer hem på kvällarna, och det är då jag pikar i min datingvärld. Däremot så dating-sajten heter YouPorn. Så att det är lite diskutabelt. Men fördelen med det här är att vi båda är ute efter samma sak. När jag är klar, då lägger jag mig, liksom bara vänder mig i sängen och somnar. Och sen så 2-3 dagar när man kommer tillbaka så sitter hon där lika glad och trevlig som hon var för 2 dagar sedan. Och ja, andra saker som jag har gjort sen 2 veckor då. Jag har träffat en lumpenpolare. Och det som är trevligt med lumpen, det är att jag gjorde den då man blev tvingad till att göra den. Så det är liksom, de som söker dit nu, de söker ju aktivt för att de vet ju, eller de måste ju veta någonstans vad de kommer bli utsatta för. Ja, vi träffade den här lumpenpolaren, vi satt och diskuterade gamla minnen. Och det roliga är det att vi båda kommit fram till att man hamnar i en av 3 kategorier. Första kategorin, man blir stridssplit. Du är störst, bäst och vackrast, och så fortsätter vi inom försvaret. Sen så har vi kategori nummer 2. Han ser alltid upp till stridssplitten och vill alltid vara där. Men han klarar sig utan all fys. Så han sitter hemma, polerar sitt vapen, visar upp det för någon ibland. Och käkar bullar och dricker kaffe. Sen så kategori nummer 3 som den här lumpenpolaren och jag är i. Vi lever på våra vanliga svenssonliv, tycker det är skitnice. Men så fort vi får en stund för oss själva så kommer vi alltid tänka tillbaka när vi låg där ute i fält. Jag, min stridsparskamrat, våra vapen är lite för tajt så säkert. Det var nice. Det var allt för mig, ha det bra! Fredrik Hellman!